Erbel Thoma tillbaka i Syrianska och var nära att lyckas redan i inledningen. Annars handlade det mycket om Peter Ije som först kom helt fel på Johan Arnängs perfekta inlägg. Och som sen träffade rätt med en armbåge som borde gett rött kort om någon av domarna upptäckte den. Och i slutet av halvleken, en misslyckad nick i ett mycket bra läge. Annars var Syrianska det klart bättre laget och var så här nära att ta ledningen, Dinko Felix. Men det var 0-0 efter första halvlek. Charbel Thoma får frispark, men det blir Abgar Barsom som hittar på en lite annorlunda variant. Och det var 1-0. Barsoms skott överrumplar alla. I det här läget Syrianska kvar i allsvenskan. Ängelholm med en farlig frispark som ger en hörna. Och Sebastian Andersson som gjorde mål i förra mötet nickar in kvitteringen, hans 13:e mål i år, och Ängelholm på väg upp i allsvenskan. Strax efter och Syrianska jagar ett ledningsmål och Johan Arnäng når högst, och i det här läget var det helt jämnt lagen emellan. Men på övertid i matchens sista sekund gör Syrianska 3-1 tack vare ett självmål och är kvar i allsvenskan.